Hej, Christian Parena här när jag filmar mig själv. Stiligt. Jag tänkte visa hur man studsar dubbelslag idag. Jag kommer visa en övning som jag tycker är suverän. Jag kommer visa den väldigt långsamt. Och sen kommer jag visa lite grann vart det kan komma liksom. Så jag kommer göra en snabb och en slow motion film också. Men jag börjar med själva övningen här. Så om ni väntar en liten stund så kommer det här. Tack! Så, nu ser ni mig inte, men ni ser min hand i alla fall. Själva övningen, dubbelslag, att studsa stocken. Inte slå dubbelslag, utan studsa. Som följer. Håll stocken lite ovanför skinnet. Och så höjer du upp den hit. Och sen slår. Och ska den studsa upp igen. Håll den där. Upp. Och ska den studsa upp hit. Inget motstånd här alls. Utan låt den bara falla upp. Så. Detta gör du tills det inte är något motstånd här. Att det bara känns att det är naturligt att släppa upp den. Så. Vi skulle ju ha dubbelslag. Då är det nästa steg i den här övningen. Att när vi kommer hit så släpper vi ner den igen. Då får vi ett slag till här, eller hur? Så upp, släpp ner och sen fånga den. Så upp, släpp ner, fånga den. Du ska alltså inte slå det andra slaget utan det ska bara falla ner och sen fånga den. Så upp, låt den falla, sen fånga den. Ner, låt den falla. Upp, ner, låt den falla. Ner, låt den falla. Ni ser ju också på min handled här att jag slår inte två slag utan jag bara följer med stocken helt enkelt och sen fångar den med fingrarna. Så, det här kan man då få upp i fart om man vill. Som jag visade. Slå upp, låt den falla. Fånga den. Du ska inte spela snabbare än vad du klarar av. Till en början. Om vi då har två händer, gör samma sak. Så, det är exakt samma teknik, men man måste öva sig uppåt i tempo. Jag hoppas det här hjälpte lite grann i alla fall. Om det är något så fråga mig på arenan. Ha det gött, tack, hej.